Idag tänkte jag bjuda på tre smarta saker att göra i trädgården när det regnar. En regnskur, den ger oftast faktiskt inte mer än cirka 10 mm regn max. Och 10 mm regn är 10 liter vatten per kvadratmeter. Och det betyder att max 10 cm ner i jorden kommer då regnet. Och det är ju inte så mycket. Men det finns de här tre smarta sakerna du då kan passa på att göra, som är jättebra att göra just när det regnar. Knep nummer ett. Gödsla. Passa på att gödsla dina växter som behöver extra näring. Ni kommer ihåg det här hemmagjorda gödselvattnet som vi gjorde för några dagar sedan. Passa på nu, då kommer det ner till rötterna mycket, mycket, mycket bättre. Om du gödslar, alltså vattnar med det här när det regnar. Det är knep nummer ett. Knep nummer två är att vattna. För att om du vattnar medan det regnar, då är det samma sak där. Det tränger ner mycket, mycket bättre i jorden. Och ett allmänt vattningsknep är ju att vattna sällan, men när du väl vattnar, vattna mycket. För då får du mycket mer torktåliga växter med rötter som sänker sig, eller söker sig längre ner i jorden. Knep nummer tre att passa på att göra när det regnar är följande. Rensa ogräs, för det är nu de är mycket, mycket lättare att få upp med rötterna än när det är torrt. Klicka jättegärna i gilla och prenumerera gratis på kanalen, då blir jag jätteglad.